Medelpad. Örnen och jag flyger över Medelpad. Medelpad är ett landskap i norra Sverige. Jag ser bara skog i södra Medelpad. Jag ser en plats där människor har huggit ner skogen. Det är bara stubbar och kvistar kvar. Det går inte att skörda här som i Skåne, tänker jag. Här hugger man ner skogen på vintern. Det är svårt att hugga träd när det är kallt. Örnen ser en koja. Kojan är gjord av stockar. Dörren är gjord av plankor. Taket är gjort av bark och kvistar. I kojan finns det en spis gjord av stenar. Vem bor i en så fattig koja, säger jag. De som hugger ner skog, säger örnen. I Skåne är arbetarna glada när de går hem. De får god mat i ett fint hus. Här finns bara en liten koja. Soffan är hård och maten är dålig, tänker jag. Det går en väg genom skogen. Vägen är smal och sned. Den är krokig och har gropar. Vägen har många backar. Vad kör människor på den här dåliga stigen? frågar jag. Här kör de virke och stockar från skogen, säger Gorgo. Det ligger spån och flisor på stranden. Jag tänker på skörden hemma i Skåne. Starka hästar drar vagnar med gul säd. Någon kör vagnen och barn åker med. Barnen skriker och skrattar. Här kör man tunga stockar uppför backar. Det är tungt för hästen. Här arbetar man hårt, säger jag. Vi kommer till en strand. På stranden ligger det bark, spån och frisor från träd. Varför är det smutsigt? frågar jag. Här lägger människorna virket, säger Gorgo. Jag tänker på skörden i Skåne. Där lägger man skörden nära gårdarna. Här kör man skörden till en öde strand. Jag tror inte att någon kommer hit och räknar sin skörd, säger jag. Vi kommer till en å. Ån heter djungan. Här finns björk och aspar. Det finns många sjöar. Det ligger gårdar på stränderna. Här bor människorna som skördar skogen, säger örnen Gorgo. Jag tänker på små stugor och gårdar i Skåne. Här bor bönderna på stora, fina gårdar. Att arbeta i skogen ger bra lön, säger jag. Örnen flyger mot norr. Vem tar hand om stockarna i skogen? frågar jag. Det är vattnet som kör stockarna till kvarnen, säger örnen. Jag tänker på hur vi gör hemma. Där sparar vi alla korn i skörden. Här flyter stockarna i ån. Kommer alla stockar fram till kvarnen? Stockar kan fastna i ån. Hur lång tid tar det för stockarna att komma fram, tänker jag. Örnen flyger över ån Ljungan. Jag ser hur stockarna flyter. Jag tittar på skörden. Människor springer vid stranden. De tar hand om stockar som fastnar i vattnet, säger örnen. Jag tänker på skörden i Skåne. Där är skörden lugn. Här springer människor vid stranden med käppar. De knuffar på stockarna med käpparna. De hoppar på stenar i vattnet. De går på stockarna i vattnet. De blir blöta i vattnet. Människorna är modiga. Jag tänker på människorna i gruvorna i Bergslagen. De arbetade med eld. De är inte rädda för elden. En kvarn. Här leker människor med vatten. De är inte rädda för vattnet. De kan styra vattnet, säger jag. Vi flyger norrut. Vi kommer till ett sågverk. Sågverket är stort som en liten stad. Här är kvarnen. Den heter Svartvik, säger örnen. Jag tänker på kvarnarna där hemma. Kvarnar i Skåne rör sig långsamt. Den här kvarnen ligger nära havet. Stockar flyter i vattnet. Människor drar upp stockarna ur vattnet. De sågar stockarna. Sundsvall Stockarna blir brädor. Människorna lastar brädorna på vagnar. De sågar många stockar, säger jag. Vi flyger vidare. Vi ser ett annat sågverk. Det finns en stor skörd i skogen, säger jag. Vi ser fler sågverk. Vi landar i en stad. Staden heter Sundsvall. Sundsvall ligger i en vik. Staden är fin. Det finns fina stenhus och trähus. Staden ser rik ut. På stränderna finns det fler sågverk. Det finns brädor överallt. Här finns det liv och rörelse. Här lever människor av skogen, säger jag.